Och nu, mina damer och herrar, i Stockholm Live är vi väldigt nöjda att få presentera vår egen Jacques Tati. Det är han som har gett kroppen ett ansikte. En stor applåd för Lasse Nilsson! Nej, men vad tänkte jag säga? Jo, precis före jul så läste jag i tidningen: bögar i Sverige får inte ge blod. Vilket fördomsfritt och fint samhälle vi lever i. Vad tror de ska hända om man får i sig lite bögblod? Tror man att man går där på stan och så helt plötsligt från ingenstans så bara: nej, men Carola är ju riktigt bra. Folk är inte kloka. Hörrni, Christer Fuglesang, vilken kille, va? Men nu får det räcka, tycker jag. Vad har han gjort? Ja visst, han var uppe i rymden. Okej, det var ju häftigt för honom. Men nu får de ligga: men det är ju första svensken i rymden! Vi måste skriva! Vadå första svensken? När fan Thomas Di Leva har varit över 20 år? Jag är ju, som de sa då, så jag jobbar mycket med kroppen och så här. Jag är ju kroppsillusionist också. Ni kanske, jag vet inte om ni, jag vet inte, kropps... Jag gör... jag gör illusioner med kroppen lite grann. Så här, det är min grej. Och alltså jag kan tänka så här, hur kunde jag liksom ägna 5 år av min ungdom och gå på den här skolan och lära mig liksom gå på stället och såna här grejer? Hur gick det till? Men jag gick på reklamen, så enkelt är det. Jag har sett det, alla skolor har ju reklam nu för tiden, och jag såg en reklamfilm för en mediaskola. Så kommer upp en skitsnygg kille och så framför kameran så säger han: vill du bli mediasäljare? Ge oss 1 år av ditt liv och vi ger dig en framtid. Sådär. Och reklamen för min skola, det var lite mer: ge oss 5 år av ditt liv och betala 400 000 kronor i studieskulder och det här kan bli du! För fan. Man delar in historien i olika tidsepoker. Det kanske ni kommer ihåg från skolan. Det börjar på stenåldern, va? Stenåldern, bronsåldern, järnåldern, baddaren, silverfisken, magistern, guldmärket. Och mellan varje... Alltså man visste ju inte när man skulle gå över från stenåldern till bronsåldern. Det var ju inte en dörr där det stod bronsåldern. Så bara... Det var ju inte så det funkar, utan... Det kom upp människor från den civiliserade världen kring Mellanöstern, norra Afrika, Medelhavsområdet. De kom upp hit till Sverige och kollade om vi var med i matchen. Så de kom hit och bara: aha, Sverige, kul, svenskarna, trevligt, ses. Och... Eller ja, de pratade inte så. De var ju från Mellanöstern och där nere. Det var lite mera: hej, tjena Svenne. Hej, fy fan Svenne, nu har vi där nere gått över från stenåldern till bronsålder och vi undrar: ska du med? Ska du med Svenne? Kan du göra verktyg av brons? Kan du göra det? Kan du göra hammare av brons? Kan du göra sådana saker? Svara Svenne. Och svenskarna bara: vi kommer tillbaka, okej? Så bara drog de och lämnade oss helt ensamma. Och det är ju egentligen först nu de har börjat komma tillbaka igen. Men... Vi hade så tråkigt. Det var ju först på vikingatiden som vi själva började åka ut och träffa andra människor. Ofta med ett svärd i huvudet. Vi hade så tråkigt. Nere, ta Egypten som exempel. Vilka cocktailpartys de hade. De gick runt och bara: ha, du är arkitekt. Cool, har du byggt några pyramider på senaste tiden? Själv är jag boktryckare. Han är matematiker. Där har vi en forskare. Liksom läckra, sexiga yrken. De kunde prata med varandra och så här. Våra cocktailpartys här i Sverige, de var lite mer... Hej. Jaha, så du plockar också bär? Fan, i Norrland är det ju fortfarande så där.